Ja, det här är min sol. Jag går avlägga mig alltid innan match. Ja, men det här gillar man. Här tror jag Källerstam hade gillat också ordningen. Ja, ordförande, sekreterare, kassör och allt möjligt har han varit. Har ni något att säga? Vi kommer bänka folk. Nej. Kanske. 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 Ja, 2-5! Orro! Tja, Fimpen här. Äntligen dags för en ny resa. Och den här gången blir det återigen hockey för hela slanten. Det har varit magiskt att hälsa på SHL-klubbarna. Men i år lämnar jag stjärnglansen i Sveriges högsta liga. Och ger mig ut i det hockey-Sverige jag gillar mest. Där glamouren lyser med sin frånvaro. Men kärleken till världens bästa sport är som störst. Jag ska ner till gräsrötterna och träffa de riktiga hockeyhjältarna. Och samtidigt ta mig an 10 olika uppdrag i 10 hallar. Och så ska jag komma back också. Det är inte omöjligt att det blir en del trams också. Fan, är du som ringer nu då, Lasse? Fan. Nej, jag måste bara hålla mig. Det är Dicken som ringer, eller hur? Kanske Björn Nord som ringde? Ja, han har jag inte sett på flera år. Du, jag ska ju coacha med honom. När då? Ja, det är väl här snart om några dagar. Vad ska jag då? Vi två ska coacha ihop i Brinken. Det var jävligt. Då kommer du att kolla, va? Självklart. Vad ska jag tänka på, coachmässigt? Det vet jag inte. Aggressiv som fan, skälla på spelarna. Vad det är bra. Det kommer vara grym coach. Ja. Det kommer du väl att vara. Det är bra. Du är en bra coach. Ja, det är skönt. Ja, fan, jag är så jävla taggad till matchen ikväll. Ja, men det är väl jag också. Ja, men... Hörru, för att det är på en ny kanal som heter Simon Mix nu. Va? Varför då? Ja, de har skaffat en ny kanal på Kanal Plus. Aha. De skaffar den till... I lördag så var det något som heter Kanal Plus Mix. Det ligger på min TV, ligger på sidan 338. 338? Hur många kanaler har du? Ja, det är något nytt de har skaffat plötsligt. Jävla de visar ju fan fotboll häromdagen. De har skaffat 2 nya kanaler. Den ena är en hockey, den ena är fotboll på. Jaha. De har skaffat något nytt. Jaha. Men fan, många kanaler har du? 338. Ja, men jag har ju hockey, fotboll. Och så har sportkanalen. Och så har något som heter Simon... 1, 2, 3, 4, 5. Och Mix nu. Ja, det har jag. Allt det där har jag. Fan vad du har för jävla värstingpaketet där med allting. Nej, men det har jag väl inte. Ja, men då? Du har ju fan alla jävla... Det har jag en massa filmkanaler. Jävla skrivpås. Finns tids och minst och alla. Ja, men det är inte så. Du, har några sista tips som coach? Nej. Tack. Du är en bra coach. Tack. Då drar jag coacha lite då. Jag gör det. Brinken. Brinkens IF grundades den 16 december 1957. Och 5 år senare bildades hockeylaget. I mer än 50 år har föreningen haft Östermalms IP som hemmaplan. Nu för tiden huserar man i Hockeyfyran i Stockholm. Nuvarande elitspelare med Brinken som moderklubb är Claes Endre, Filip Kruseman, Georg Weigelt och August Nilsson. Nu har det blivit dags för mig att fostra några till. Till min hjälp har jag assisterande tränare Björn Nord. På med coachjackan och in i båset. Här ska det gapas på spelare. Ja, idag är jag tränare. Det är bröderna som vi möter. Skilsmässan med Flodin var lite frostig, kan man väl säga. Så de rev i mitt kontrakt efter en match trots hattrick. Så jag är lite tjurig där. Jag kommer coacha bort dem idag. De ska inkassera sin första torsk. Men nu ska jag gå och kolla lite på faciliteterna. Den här är kvar från min gamla tid. Jag har ju själv spelat sedan jag var 10 år på Östermalms IP då, i Djurgården. Då Lasse Björns åkeri har ju alltid varit i fina minnen här. Alltså. Jag har faktiskt aldrig varit här. Det var ju utringt när jag lirade här. Bra kyla. Åh, kolla där uppe.
De har hängt upp en skylt för mig, Tichonov. Gamla storcoachen. Ja, det är många. Han började sin karriär här. Sen flyttade han till Ryssland som 12-åring. Tränade här i 7 år innan det. Det är skönt att det är ingenting som är bokat idag på kontoret. Tja boys, nu är vi här. Varför heter det Tichonov-rummet här? Gammal historia, jag vet inte. Det var långt innan jag kom hit. Ja, bra. Och ni hade ett problem mot bröderna förra gången? Ja, 14-4 tror jag. Ja, det har blivit vinst. Men det är därför du är här. Ja, ja. Vad är det med just min coachingstil som ni gillar, som ni tog in mig? Är det att jag är så jävla... Jag är aggressiv och morot piska. Jag får grabbarna att prestera bra hela tiden. Det är framåt, bakåt. Det är det va? Någonting. Ja, det skulle jag säga. Ja, det är 3 timmar till match. Det är så jävla typiskt mig. Det vill jag alltid köra. Jag har en rutin när jag tränar. Att jag vill alltid... Jag har hört att jag ska ha ett gym här. Alltid på hugget. Jag har så matchrutin. Alltid går och kör lite. Jag gillar ju att ta löpbandet ofta. Brukar jag köra. Mode, safe, speed. Ja, det här är min zon. Jag går avreagerar mig alltid innan match. Lite vanlig dubbla rockring. Action. Ja, nu är jag i game mode så att säga. Det är snart match. Björn Nord ser jag står där borta. Min defensiva koordinator. Tjena Björn. Tjena, vad fan gör du? Hur då? Det är fint. Det här är Björn Nord. Jag spelade tillsammans med Björn i Djurgården och han har dykt upp i både Resan och Sommar. Båda Björnes söner har spelat i Brinken och nu ska han axla rollen som min defensiva koordinator. Fan, det är typiskt det som kollar skridskor. Ja, precis. Jag står ofta här och klockar ner på dagarna när jag väntar på barnens träning ska vara slut i ishallen här bredvid. Så att, Du ska ju vara tränare med mig. Ja. Vi ska ju inte ta över träning, vi ska gå in som extra resurs. Ja. Du behöver förtydliga, är det hockey eller är det 10 000 meter? Nej, det är hockey. Ja, bra. För att tur. Vi ska upp och kolla på deras omklädningsrum. Ja. Eller vårat omklädningsrum. Ja, idag är det vårt. Det är vårt. Ja. Det ligger där borta. Oh, jävlar. Det är ganska långt bort och där är arenan. Så det är... De har en bit att knalla mellan passerna. Ja, jag tror att de brukar faktiskt åka över. Men det är våra gubbar som inte kör. Kan vara. Det här är hockey. Alltså. Inte det här i band. Det här, ja, det här är inte hockey. Inte band heller. Det här är långfärdsgrillen, men det är en sån här isport. Är det här tror du som är? Här är det. Fina faciliteter, toalett jättenära. Så där är det bra. Gillar man tegel så är det en liten dröm. Ja, men det här gillar man. Här tror jag Kellerstam hade gillat också ordningen. Ja. Bara här. Jag gillar att man bygger upp en sån här motivationsvägg. Tränarhandske. Tränarna får väldigt liten. Man känns lite liten när man är. Sen kan jag kan uppskatta en sån här grej som det här fantasifulla klubbstället. Det är liksom någon frihet i det. Man inger inte respekt som typ headcoach sitta så här bredvid målet. Så bara, gubbar, det är ingen jävla larv idag. Här är kaffe automatos. Kolla hur många val de har. 33 olika kaffesorter. Oj, shit. Ja, men du Fimpen. Mm. Det är ju ett tag kvar till matchstart. Är det okej? Okay? Nu är jag ju bara assisterande, men har man lov att liksom lämna här ett tag och kanske gå ner och ta en fika och kolla lite grillar? Gör det du. Jag är också assisterande, men jag väljer att vara kvar här. Jo, liksom... men du känns ändå som att du är lite över mig i hierarkin. Kolla, jag är en seriös kille. Jag köpt tigerbalsam. Ja. Det här gillar jag. Glasses tape. Nej, tror man tapeball. Det är för fan. Det här gillar man ju. Det här är ju tuffa grabbar. De får ingen jävla massage. Eller kommer få någon, man får någon trerättersmeny. Eller får dextresol i pausen. Det här är ju liksom... Kolla här. Det här är ett par brallor. Tror han gnäller, eller? Bandyskydd.
Alltså, det saknas ju en del här, men det är många skydd här faktiskt som jag aldrig har sett i hela min karriär. Det är intressant, bland annat den där. Grejerna kommer ändå inte vara avgörande. Kommer bröderna så här liksom i living och med sina nyaste CCM-griller och Flodins då med en helt ny jävla coachdress för 2 lax. Men här är ju mer min stil. Det här omklädningsrummet är mer jag gillar. Alltså den här stilen. Kanske lite mindre grej på golvet och jävlar vad handskar. Åh. Knastertejp. Det här är division 3 och nedåt. Det är det som är så jävla underbart. Så känner du bra knasterna, hoppas det. Vilken besvikelse. Ska vara så här. Så ska det vara. Jag älskar det. Så bara. Nu har jag skannat om omklädningsrummet. Jag har fått mig en liten bild av mina forwards. Jag ser vad det är för typ. Jag kan se på skyddet vad det är för typ. Om det är en lirare, om det är en grinder. Om det är en kille som behöver en klapp på axeln. Eller om det är en kille som behöver en utskällning. Det ser jag på grejerna. Handskar och brallor. Så nu har jag bett Åke komma hit. Han grundade Brinken. Tjena Åke. Tjena. Är det bra? Tack, det är bra. Gör det själv. Där är Åke. En riktig eldsjäl. Han har gjort ett par år i klubben. När han var 14 år, alltså 1957, så grundade hans pappa Brinken. Och han har varit engagerad i klubben sedan dess. Har de alltid haft det här omklädningsrummet? A-laget har inte haft det här längre än 4-5 år någonting. Innan dess var det två ungdomsgäng som avlöste varandra. Och sen tyckte vi att A-laget, de var i gamla Olympiapaviljongen från 1912 på andra sidan. Och bar in sina backar där. Då tyckte vi att de ska ha ett eget omklädningsrum. Och då fick vi det här. När grundade du Brinke? För du var med och grundade, va? Ja, det var jag. Det var min farsa då som officiellt tog det till en person som då skrev alla handlingar för att skicka in till RF. Och det var 1957. Och vad blir det då? Det blir väl 65 år någonting, va? Jag har varit med hela tiden. Alltså, sen gjort dess. Allting eller varit? Ja, det kan man säga. Ordförande, sekreterare, kassör och allt möjligt har han varit. Jag spelade ju själv. Jag spelade i Djurgården när jag var 10 år. Då vet man om här uppe. Ja. Och så åkte man ju över den här skridskobanan. Ja, just det. Till Uterinken där. Ja. Det var underbart. Ja, alltså. Ja, precis. Det sägs till och med att Mats Sundin har kört här. Mm. Så att, alla Djurgårdsdal körde ju. Ja, de gjorde ju det alltså. Så vi kom hit 1971. Vi var på stadion tidigare. Då skulle man nämligen anlägga tartanbanor på stadion. På löparbanorna. Och då flyttade man ner och gjorde konstfruset här nere. Och då följde vi med. Och Djurgården följde med. Göta följde med. Men sen försvann de vartefter och vi är kvar. Så att i år är det då 50 år som vi har varit här på Östermalm. Oavbrutet har haft lag här. Vad gör du nu de här åren nu? Du är här rätt mycket, sa grabbarna där nere på Kansli. Ja, men det är ju. Jag är intresse också. Ja, jo, visst är det. Jag har det här som hobby. Andra samlar ju frimärken och jag kör det här. Jag ska ju vara med och träna dem idag, vet du. Ja, jag vet. Jag vet. Jag är lite nervös. Jag tar med in Björn Norde, så han är i alla fall i föreningen. Så. Ja. Vi ska möta ett lag mot Brödernas. Precis. Som jag spelade med. Jag spelade en match med dem. Ja. Men nu då rev mitt kontrakt direkt efter en match. Alltså. Nu är jag all Brinken. Ja, bra. Det tycker jag låter bra. Nu har jag och Björn fått grundarens välsignelse, så vi får liksom fria tyglar. Ja, det får ni. Absolut. Ja, Björne, vi ska träffa våra coachkollegor. Ja, det ska bli jävligt spännande. Det är lite våra chefer kan man säga. Jag vet inte, undrar vad de känner att vi kommer att bara... Jag känner att vi, i alla fall jag kommer in med en ruggigt ödmjuk inställning. Men vi får se om vi blir insläppta överhuvudtaget. Men vi kan inte komma så här. Va? Jag fixar kläder. Tänk AHL slutet på 80-talet, tänker jag. Tjena grabbar! Det här är Tobias och Patrik, tränarna i Brinken. Head coach Patrik gör sin första säsong, medan assisterande Tobias är inne på sin fjärde. Hoppas vi inte krånglar till det för mycket för dem.
Nu får ni lite extra hjälp idag. Eller hjälp och hjälp, nu får vi se. Jag är aggressiv stil, Björn är lite lugnare. Det låter bra. Låter bra. Vi behöver all hjälp vi kan få, så att, ni är varmt välkomna. Det är division 4, så de är här liksom, och de ska ha kul och lira. Och alla får lira ungefär lika mycket. Så det kan bli bänkningar. Ja, det kan bli bänkningar. Mm. Det kan, får vi se hur de tar emot det. Men det blir en extra uppgift för er idag. Jag menar, ni är ju vana att bänka spelare, nu kan det också bli att ni får bänka ledare. Och det kanske man inte gör i vanliga fall. Men, jag har ju blivit sparkad från Brödernas bara så sent som igår. Så den här matchen måste vi vinna. Ja, men vi vill alltid vinna. Så är det. Ja, vad bra grabbar. Vi går och tar lagen nu då. Ja, härligt. Bra boys. Tack för matchen. Tredje linan då, Tegström vänster, Arebratt, Arvebratt centrar, Alex på höger. Så har vi Oscar vänsterback och Gallardo högerback. Vi möter ett bra lag. Får kanske spela hel del i försvarszon. Då har vi tagit lite extra hjälp här av Björn Nord som är backcoach. Han kommer hjälpa backarna. Och sen har vi Fimpen som ni alla känner till, känd från TV. Han kommer att hjälpa forwards och coacha er där så att vi gör vår livsmatch idag. Mäktigt. Har ni något att säga? Ja, gubben. Björn kommer ju kolla Fenway, Corsi och det här. Och jag vill bara se. Jag var inne i trånga ytor. Alla returmål. Jag är inte rädd. Vi kommer bänka folk. Nej. Kanske. Det kommer kanske. Till stället. Det kan hända om man inte skärper till sig. Så att lite hjärta där ute, eller Björn? Ja, jo, jag är väldigt assisterande. Jag borde väl backa upp det här. Men som sagt, en jävla fin energi. Så kommer det här gå vägen. Det är helt övertygad om. Nu kör vi, boys! Yep. Man har redan blivit påkastad. Det här är inget bra tecken när man fått folksamväskan redan. Då är man på väg ut för det, coach. God match. Men idag blir det defensivt. Idag är det på riktigt. Idag är det på riktigt. Jajamän. Nu kör vi. Hur kunde jag få kicken efter ett hattrick? Ja, det är märkligt. Jag är fortfarande lite smålack hur jag kunde få kicken efter så pass bra match, tycker jag. Ja, nej, men du gjorde ju dina mål, men det fanns ju vissa andra saker som vi tycker kunde bli bättre, så att då fick du stå åt sidan. Ja, men jag kollade mycket också. Jag har ju läst din taktik. Eller så körde vi en trojansk häst. Det tänker jag så. Har du en ny taktik idag? Ja, men jag kommer stänga ner. Lasse Falk, 1-3-1. Sen har Björn Nordlund punkt till punkt, man, zonförsvar, som jag tror inte ni är vana med att möta. Jag är mer orolig för Björn Nordlund än din, det måste jag säga. Ja, god match. God match. Jag kommer jobba framme här, old school. De jobbar bakom. Jag vill hela tiden vara aktiv coaching. Aktiv coach. Han är inte lojal längre. Han fick ingen kontrakt, blev kickad. Så är det. Var lite kruv tills det börjar också. Ja, men jag är hela tiden för mig. Jag har varit påkopplad i 3 timmar här. Det som händer här idag, stannar här idag. Här är så jävla viktigt. Första tecken är viktig här. Filma den. Här har vi hela matchen. Vinner vi det här så är det lugnt. Yes! Så ja! Åh, vilket skönt! Första skottet! Flodin börjar darra direkt där borta. Oh! Jävla press! Det här var jag snackade om, gubbar. Ska vi bänka någon? Vi har med en powerplay. Nu är det boxplay. Då tar ju Björn lite mer ansvar. Vi tar ut målet sen. Orka ta skottet här. Ta skottet! Han är sur bara för att jag har lite specialtaktik. En total överkörning. Ingen offside. Skjut! Hemåt!
Upp med dem uppe. Nu ska vi ha målbrytta. Upp med dem. Upp med dem över axlarna. Han är så kort. Han kommer sätta sig hela tiden. Nästa brut har vi en i krysset. Har den i krysset då? Det är inte mål då tar jag på med det. Bänka mig då. Ja, är det mig. Ja, Björnes engagemang. Han driver på spelarna bak. Jag driver på fram. Jag tror att vi ger mycket för det här laget, tror jag. Det var precis i krysset som jag sa. Han räddade den. Kanske vi ska vrida oss lite som vi trodde. Jag har inte tränat så mycket boxplay. Det borde ju Björn ha tagit. Jag ska inte behöva ta det här. Jag verkar ha fått tränans förtroende lite. Jag kommer med bra grejer. Typ målis bänk eller sådär. Han gillar mitt engagemang. Mer än Björnes kanske som är lite... Åh, jag bricker! Ja, boys! Håll i gubbarna, Flodda! Gillar inte den jackan. Man kan inte... Tur att det inte blir någon mål, då blir det va? Domaren! Nu tar vi något på dem också. Du måste ju göra något för att få sitta också. Ja, men fan, vi har ju puck, vi som har puck hela tiden. Det är vi som är bättre laget. Ni kontrar ju hela tiden. Kom igen nu. Kom igen. Gas, gas, slut! Nej! Avslut! Nej, vi kan inte göra mål alltså. Jag tycker vi är värda mer alltså. Fan, vi har många chanser. Ser så jävla dåligt och imma på glas. Är det Kiprusov som står eller? Man kan jag tycker tro du slutar på F i alla fall. Han är så jävligt tät. Ah, bra. Det är väl offensiva delen som klickar tyvärr. Men jag måste säga, fan vad de kör på. De gnuggar på och visar hjärta. Så vi fick en tuff start med 2-0 i Arsle direkt. Ändå körde. Ah, fan, vi har ju bara varit tränare en period i Brink. Och man känner redan liksom man vill... Att man tar den för grabbar nu. Så man vill in och bara... Hjärtat klappar ju för Brinken. Ja, så är det ju nu. Så är det. Jag tyckte att bröderna börjar se trötta ut. Ja. Flodin vet inte riktigt vad han ska göra. Så lite tjur ut, börjar gnälla. Klockan börjar bli lite natt i natt också. För vissa såg det ut som i deras lag. Så att, ja. Bra, tar vi lite avslut. Bra, boys. In i ansiktet på sliren. Nu ser vi hur det är. Vi snackar om det i pausen. Inför mål, täckskott. Eller täckskott. Inför mål och täck och skym. Och det är precis det som hände. Idolf ser ingenting, då blir han tvungen att släppa. Och precis som jag sa så var det låga. Upp med över axlarna. Han är så kort, han kommer sätta sig hela tiden. Som jag var inne på förut. Lågt, man ska skjuta lågt på honom. Det finns ingen svårare än att leda med 5-1. Oj, mycket bra, mycket bra. Kan ni också? Det är mediegrejer här, så att... Bra boys. Fortsätter vi här nu. Björne. Här är min lilla S. Är något om anfallsspelet eller? Ja, nej, om försvarsspelet. Vi känner så här, de börjar flåsa. De är bara 5 backar. Mm. Du har ju grejerna på Brinken du brukar köra. Vi kan inte du byta om. Vi kör dig sista. Du kan gå in och hålla lite pump. Vi behöver lite lugn och ro. Det börjar bli stressigt. Hade vi skrivit på det där försäkringsavtalet och hela den biten innan eller? Ja, jag vill som du säger. Jag håller ställningarna. Jag skickade in han går in nu. Jag tror han kan göra mycket med sin erfarenhet. Chocka bröderna oss lite också. Vad fan är min klubba då? Mattias bara in mina grejer. Du rejtar här är den igen. Så du vet. Ja, här för fan stycken. Pasta skruvat skaft. Mm. Eller har du slagit den så mycket? I betalt samarbete med Barilla. Nu är vi spelande coach, så jag menar, det som du har sagt till grabbarna måste lead by example. Ja, jo. Nu är jag så förvirrad så jag vet inte ens vad jag har sagt.
Jag försöker få luft och vad som har hänt bakom här, vad jag har sagt, det är historien nu. Nu gäller det att hålla sig på benen någorlunda och flytande. Och använd ditt direktskott. Mm. Det som gjorde dig känd. Du gjorde väl 18 baljor, Johan? Ja, precis. Nu märkte jag att klubban var jävligt kort, så direktskott. Mm, vi får se. Men jag ska ha dig. Jag tar med mig dina visdomsord. Då kör vi. Ja! Kolla nu den som byter med höger back, att det kan bli kort som fan. Ja, höger, det är nära till båset. Oh! Björn, säkerhetsavstånd. Det är bra, Björn. Det är bra. Ja, jävla skönt första byte måste jag ändå säga. Fick du röra pucken eller? Ja, såg du inte den crosspassen? Jag gillar säkerhetsavstånd också. Ja. Mycket bra att du ligger hemma där. Det är jävligt lågt och fint i sargen om man ska hoppa. Fan, det är ju touch icing. Ja, det är sån där jävla icing som man måste ligga på som satan. Byter jag 19 då? Ja, det där har väl du koll på, men jag säger bara för att jag ska komma ihåg det själv. Ja. Ah, det där har jag lärt upp han. Det där lärde han sig av Thomas Eriksson. Kolla Björn framför mål, precis som vi snackade om. Björn! Jävla hästjobb! Ja, jag gillar Björn. Alltså, det är gamla Björn man ser. En blandning med Rickard Lindner och Kenneth Kenholt. Bra byte, Björn! Var nere en jävligt känslig ljumsposition. Ljumsposition där nere. När gjorde de om ytterzonerna så att de blev större? Ja, det är lite skillnad från Björn att spela. Det är större ytterzoner, det är touch icing, det är helt annan sport. Alltså, det är inte redan och side längre. Det är plus minus noll efter 4 minuter, Björn. Det är bra. Kom igen, guys! Kom igen, guys! Han gör det bra. Jag gillar det. Jag har sagt till han. Ligg lågt i 2 mot 1. Alltid gå ner. Helt rätt att gå ner där, Björn. 2 mot 1. Ja, försök. Får jag chansen att hugga? Positionsspel, Björn. 3 mot 2! 3 mot 2! Happ, happ! Oh. Bra! Det blir ingen tränarkarriär för i alla fall inte mig. Nej. Vi gör ändå vad vi kan, tycker jag. Vi sätter in dig i slutet, vi har bra surr. Ja, jo, det är sant att jag kommer in. Jag gör väl ingen jätteskillnad. Nej, men jag tycker att du spelar bra där. Försök vara med och bidra, det är ju ett fruktansvärt tempo där ute. När man kommer in i tredje alltså. Eller var man inne från början och fått det förtroendet. Kanske hade det varit en annan femma, jag vet inte. Men det är väl läropengar för dig. Ja, absolut, absolut. Ja. Och nu var det ju... Ja, det kändes jävligt skönt att kunna ha dig luta sig på. Jag tror du bara spelar minus ett. Ja, knappt det. Ja. Och den var tvek också. Nej, det är helt god. Nej, när du var inne på två också. Så det är väl en sån dag helt enkelt. Ja, nej. Vi hörs. Det gör vi. Det blev tyvärr förlust för Brinken, trots vårt supercoachande. Eller ja, vi gjorde ju inte så mycket om man ska vara helt ärlig. Stod ju mest och gapade på bänken. Men kul var det. Vet inte vad ni tänkte om vår närvaro egentligen, Patrik och Tobias. Men tack för att ni lät oss komma in i laget. Hoppas vi inte förstörde för mycket. Det var en fröjd att få coacha tillsammans med dig, Björne. Och mitt S kastade mig tillbaka till storhetstiden i Djurgården. Även om kanske trycket i åktiden inte var på exakt samma nivå. Vi ses på Tillins med Utta. Att få se Brinken-spelarna täcka skott och kämpa in i det sista trots stor förlust klockan 11 en tisdag kväll. Det är hjärta. Och på tal om hjärta. Åke, du har varit en del av Brinken längre än jag har levt. Och jag har inget annat än enorm respekt för din passion för klubben och för hockeyn. Du är en äkta hockeyhjälte. Och därför skänker jag och Betssons idrottsfond 20 000 kronor till dig och Brinken som ni har valt att investera i spelarnas utrustning. Lika färg på hjälmarna och nya träningsoveraller. Nu är det dags att återvända till ett av mina andra hem och dra på sig materialabältet.
Nästa stopp, Sunne. Fördelen med den här vippen är liksom fri fest, ute kan man göra den här om du är törstig. Ibland kunde Kron och Pennan köra nakna på honom så man ska bli störd. Kom ihåg det. Vi fick inte att klä på oss. Nej, just det skulle vara naket. 23, 24, 25. Ja, men 27 saxar borde räcka. Det blir lite rörigt det här. Hallå, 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 hallå. Är det där bra? Nu händer det. Nu är haveri på gång på riktigt. Mamma, det är skit alltihop. Niklas, för din tränare i Brödernas, vad är din analys av matchen? Jag tycker vi gör en stabil insats. Första perioden är lite sådär. Men jag tycker vi blir bättre och bättre ju längre matchen lider. Och som helhet så är jag väldigt nöjd med en stabil seger. Christian Eklund, tillfällig forwardscoach i Brinken. Vad säger du? Ja, du vet inte vilken match Niklas har sett. Jag tycker det är en ganska jämn match. Det är helt avgörande med när han passar i... Jag tror att det är slutet på första. Har du sett handpassen? Jag har sett den på video. Mm, nej, har du sett den? Ja, jag har sett den. Ja. Ja. Du ser inte handpass? Alltså, jag kommenterar ju av tradition inte domarbeslut. Men jag har sett passen. Ja, det är där matchen avgörs, tycker jag. Det är där får de... Med studs, det borde varit avblåst. Och sen får de två mot ett. Och sen, månader tycker jag vi får matchen i stora delar. Men... Ja. Det är trist att det ska avgöras på sånt här sätt. Ja, du tycker inte det är avgörande, eller? Nej, jag kan inte säga att det avgör den här matchen. Men alla har ju rätt till sin åsikt. Så att, Ja, jag tycker det är tråkigt. Du kan inte ens erkänna att det är handpass. Du ser jävla dålig respekt. Du har liksom ingen respekt för det. Visa lite jävla respekt, fan. Det är handpass. Jag har sett skiten. Jag har sett det på video. Nej, men som sagt, alla har ju rätt till sin åsikt. Och jag kommer inte kommentera domslut, men... Ja, det här, vi kommer ingenstans.